Jag har någon byggd där. Nej, det är jag. Jaha. Men jag vill ha lite andra vapen. Vill någon tradea? Jag har den bästa är typ en tropical shotgun. Va? Det är bara jag som vill ha en grön. Jag sitter här istället. Jag har grenades. Om det vill ha mig. Vad är min grön? Jag tar det här. Vad är det? Han har varit i det hemliga berget. Nej, jag tror inte. Här bakom det stora huset så finns det en liten uppåt grej. Om man går över den så... Ja, där jag var. Nej, men det är fortfarande, vad ska jag anse? Så. Nej, det är inte det. Nej, kom tillbaka! Nej, jag kommer. Jag är jättelångt bak. Nej, jag kommer. Jävlar. På berget är de. Kan jag ta en chugg i ausen? Jag kan snipa dig. Jag fick inte ens skåda. Ej, jag fick inte ens skåda. Kom igen!
de är inte andra. Kom. Du kommer kille. Kille. Han har skott. Kom där. Hallå, den killen här. Skjuta. Jag menar, han är där då, nu var det för honom. Wow, jävlar! Jag tänker han var. Jag kommer dö snart. Nej, kom in hit till. Jag kommer. Där är de. Ingen kommer se oss här. Jag har loss. Alla kommer med det. Jag tog staden. Kan jag ta Shaggy sen? Jag fick tre. Jag trodde att jag såg en launchpad där. Och sen hade att i och Filip. Ladda alla vapen. Jag tar honom. Nej, det är tre. Eller två. Jag tror det är två. Till allting. Jag pushar lite åt sidan. Stanna på sju.
Jag kommer vara bakom dem. Han är i Harre. Han springer. Okej, jag går. Pusha. Eller, jag går försiktigt. Pusha. Han mötte ett helt tid. Om ni skar för jag. Oj, det är någon här. Han lagt ut en fälla här. Så gå inte in. Okej. Kan jag få lite Jag har bara shotgun. Jag har typ ingenting i alla fall. Jag har 6 skott till AI. Har du mer än det så vill jag gärna gå. Ni borde dra. Vänta!
Nej, alltså jag mer än han. Jag vann. Jag vill victory. Jag ska ha. Hallå, det är victory. Nice. Vill ni glad? Ja, det här är första andra gången. Nice. Vem var med innan då? Som man går ner. Nu som har det.